Kolla den här. Kolla den här. Vansinnig fisk. Helt sjuk. Oj, vad fasen kan den här väga? Jag måste väga. Fantastisk. Drömabborre. Ja, vilken fiskare har inte drömt om en riktigt stor abborre? Ja, jag har definitivt gjort det. Och sen jag började fiska abborre seriöst för några år sedan så har jag försökt klura ut hur jag ska gå tillväga för att få chansen att hitta min drömabborre. Ska jag ta mig långt norrut till otillgängliga, ofiskade Norrlands sjöar? Eller ska jag behöva ge mig söderöver och köa på de absolut bästa abborrplatserna i Kalmarsund? Nej, det borde gå att hitta stora abborre på lite närmare håll. Med många fiskeår på nacken och stort kontaktnät så har jag ju samlat på mig en hel del tips och rykten om riktigt stora abborrar. Så att, ja, sagt och gjort. Jag valde ut en handfull lovande sjöar och planeringen för en 100% satsning, den var snart på plats. 100 timmars seriös storabborrsatsning var planen. Primärt på hösten, som enligt min mening är den absolut bästa tiden. Tufft? Ja, det är klart. Men det kostar att ligga på topp. Ja, hur gick det då? Häng med får ni se. Nu är det fiske efter stora abborre som gäller. En liten sjö väldigt ofiskad. Har lite kvävningar genom åren. Vilket har lett till att det just nu är ett rätt så rejält, det är ett hyfsat bestånd av riktigt fina abborre. Vi ska se vad vi kan lyckas med här. De brukar inte riktigt vara så rätta på somrarna, men jag tror att det är för att de går in i skiten helt enkelt, in i växtligheten. Så här när det börjar bli lite mer höst så då brukar de kliva ut tillsammans med betesfisken och lite ut på fria ytor. Så vi får se hur det funkar. Så nu kör vi. Så, nu är vi på plats. De kan ju vara mer än lovligt tröga i den här sjön. Minst sagt. Så att det är väl en chansning här att våga filma här. För det kan ta timmar mellan något hög. Ibland inte mer än det. Men vi börjar så här. Vi startar med sökbete. Så får se om de är hemma. Det brukar funka hyfsat. Ofta med bottenstuds. Så. Men vi får se. Jag gör ett test här. Klassiskt fiske. Köra solfjädersform. Ta bit för bit. Se var det händer någonstans. I den här sjön finns det som sagt riktigt fina abborrar. Det man brukar kalla för matabborrar är glest med. De fiskar som det är antingen är de stora eller är de riktigt små. Och de riktigt små, får man dem så brukar det sällan vara något stort precis i närheten. Jaha, då har man harvat en stund, men det gick inget vidare med sökbetet, inte ett pill faktiskt. Här har vi en liten jigg. En av mina favoriter. Men det går nog med de flesta jiggar i mindre storlekar. Jag gillar att börja så. Ibland kan en större jigg ta större abborre, men här har det faktiskt inte varit så. Det står lite betesfisk där kan man ju se. Och titta! Där! Man ska aldrig säga aldrig. Ja, den här är bra. Här är bra.
Ska vi se. Så. Här drog man igen. Oj. En spinnare tänkte. Sista last chance. Liksom. Ingenting här. Ska vi se vad det här blir. Ja, de första 25 timmarna var ingen walk in the park direkt. Men det blev ändå kilos fisk i 4 av vattnen som jag testade. Vilket ju är helt okej. Så jag beslöt att fokusera på 3 av de här vattnen. De ligger alla inom rimligt avstånd, vilket underlättar förstås. Om man vill kunna sticka iväg när förutsättningarna är de absolut bästa. Det är också relativt små vatten som är lättare att fiska sig igenom på relativt rimlig tid. Plus att ingen av sjöarna är helt ny för mig. Så att en hel baskunskap finns redan på plats. Nu har det gått en vecka nästan. Och det har varit väldigt blåsigt sista 3 dagarna. Och även innan var det rätt så tufft. Så idag som ni ser är det flat calm. Varma nätter. Så att jag tror att det kan bli riktigt stora chanser att någonting bättre hugger idag. Vi får se. Jag har haft fel förr. Och vet du fasen vad jag har på för något nu. Den har på att kämpa nu i 10 minuter. Nej, övriga 5 minuter. Kan ju vara en stor gädda också. En grysaborre. Riktig gris. Riktig gris. Och ett sånt där kast som ett sista chansen kast. Riktig. Sista chansen. Det är det jag fick en abborre en gång men sen har aldrig fått någon mer. Vad säger vi om den då? Kolla. Det var fan. Jag som inte tror på jerk. Så kan det gå. När man liksom har gett upp. Där har vi en till. Oops. Kolla. Ja. Tänk så fort en dag kan gå från fiasko till succé. Ja, succé, men kanon. Jag är lite överraskad. Som sagt, jag har inte jättestort förtroende för bobblers och jerk när det gäller sånt här. Men det fick jag säga teg. Så. Hej då lilla vän. Så. 25 timmar senare. Så då hade jag ju nått ett delmål. Faktiskt. Jag fick 6 över kilo. Varav en grym toppabborre på 15,85. Helt okej. Jag kände att jag började knäcka koden för den här typen av vatten. Små, grunda, växtrika sjöar. Så, bara att köra vidare med samma taktik. Kanske finslipa på lite detaljer. Och sikta ännu lite högre. Jaha, ja. Det var fasen. Vilken dag. Vad kan ha hänt? Ja, det är fiske. Men nu ni kanske tycker att jag verkar lite old school. Det kan man ju trycka. Men inte helt tappad bakom tänkte jag säga. Vi får se. Nu är jag desperat eller är jag desperat? Spännande. Jaha. Ska lära mig att jag trodde inte så mycket på det här.
Det var mest tur, trodde jag. Men se sån tur han har. Och wobbler är wobbler. Sen får man kalla dem vad man vill, men trasslar in sig gör de i vilket fall. Ja, en till då. 830 gram på en Rapala. Så kan det gå. Jag får väl börja tro på det här då. Bra. Hej då lilla vännen. Så. Sen är ju det här, den här delen av sjön, den är i princip, jag skulle tro att den är helt ofiskad. Och här står de idag. Där ni fick ni vara med på ett huggelihugg också. Härligt! Nej, det är ju inte klokt. Det var ingen dålig dag. Det var bara fel bete. Åh jävlar. Vad är det för size på den här? Fin borre. Fin borre. Jäkla fin borre. En riktig gris. Den sitter bara på en krok också. En riktig gris. En 45. Härligt. Jaha. Har man slitit länge och sparat på kamerabatterierna och utrymmet. Men här, det har jag heller aldrig fått en stor fyra någon gång. Klippt den här gamla krigaren i 46 i princip. Men han var inte så fet. Jajamän. Ser ni? Nej, det är en gädda. Sådana som inte ens finns här. Typ. Får se om jag får jiggen kvar då. Den här gången ska jag faktiskt ta over. Det gjorde jag inte förra gången och då missade jag hela skiten. Tjopa. Ja. En gädda. Vågar man ta så här? Jajamän. Tjock och fin. Myrgädda. Nice. Kaffetime. Kaffetime. Viktiga grejer. Och som sagt, är du inte med i Sportfiskarna så kolla upp hur man gör det och så går ni med. För att Sportfiskarna gör ett fantastiskt jobb för att se till att det finns, att vi har ett hållbart fiske i friska vatten för alla. Gäddfabriker, lobbar för skarv, säl, eller snarare emot skarv och säl. Se till att det tas vettiga beslut. Ja, där var målsnöret på 100 timmar passerat. Men trots ett riktigt bra resultat med 9 fiskar över kilot, varav 5 över 1 och 2 och en strax över 1 och 4. Så kände jag ändå att jag ville inte riktigt ge upp än. Jag kände på mig att en större abborre inte var helt omöjligt. Och senhöstvädret var ju fortfarande rätt gynnsamt. Så jag passade på att stoppa in några extra pass. Och tur var väl det. De sista turerna blev tuffa. Kallt både i luften och vattnet. Vilket ledde till att det var otroligt segt fiske. Och få landade fiskar.
De sista 20 timmarna gav bara 12 fiskar totalt och då är alla storlekar inräknade. Alltså nästan 2 timmar mellan huggen. Riktigt pannbensfisk alltså. Som sagt, nu har ni lite flyt. Och jag med. Det här var dagen då det var såna här grejer som gällde. Nu, här har vi något riktigt fint på gång. Riktigt fin borre. Nu jävlar snackar vi borre. Kolla. Och alldeles guldfärgad. Fantastiskt. Fantastiskt. Vilken kulör. Så, ska vi se. Oj. Fin. 48 inch tror jag. Ja. Härligt. Så. Guldfärgad och fin. Så. Härligt. Ja. Nej, nu har de gått varv runt. Ska vi ta prova lite. Prova lite jigg också. Tror jag. Tar vi den lilla favoriten. Ja, favorit. Det där skiftar från år till år, men från fisketur till fisketur nästan. När det är så här lite fisk, då är det, i alla fall när det gäller jiggarna, så tror jag att det är lite slumpen vad man har på just när det hugger. Är det jigg som gäller så tror jag inte alltid kulören spelar så stor roll. Det är mer presentationen. Men du, mikrobernas afton. Nej, det vill vi inte ha. Inga mikrober. Bara jätteabborrar. Jaha. Stannade till här ute. Inget hopp för ingen förhoppning alls egentligen. Men man ska aldrig sluta tro. Riktigt fin borre också. Riktigt snygg. Och på en härlig, en liten jigg. Yes! Kolla in den. Jäklar. Vilken borre. 47. 16:31. 47. Fy fasen. Gött så in i bomben. Kanon. Nu åker han tillbaka. Yes! Ja. Jag gjorde ett försök på abborre igen. Men kolla den här. Kolla den här. Kolla den här. Vansinnig fisk. Helt sjuk. Oj, vad fasen kan den här väga? Helt sjukt. 1977 och 49 centimeter. Vilken fantastisk abborre. Kolla in den här. Jävlar i mig. Kolla in den här skönheten alltså. Sanslöst. Helt sjukt. Nej, det finns inte ord.
Yes! Mission completed alltså. Nej, det var ju inget jag hade egentligen trott stenhårt på. Jag hade hoppats på fisk kanske på 1,6, 1,7 i 1,8 möjligen om jag hade riktigt flyt. Men den där fisken alltså strax under 2 pannor. Så sanslös. Men så är det. Vill du spana in mer abborrfiske och få en hel del matnyttiga tips om stora abborrfiske? Ja, då ska du kolla in här uppe. Tack för att du har tittat.